Hej, det här är Cornelia Jacobs och här är 10 saker jag inte kan leva utan. Första saken jag kommer på är sovmorgon. Girls gotta sleep, that's for sure. Sen har vi ju ringar, kan inte leva utan mina ringar. Här har jag min lilla ringpåse, se här. Det här är liksom min lilla resringpåse. Sen har jag ju fler hemma då såklart. De här är viktiga för mig. Förutom det så har jag ju alltid ett litet pharmacy med mig. Det ska liksom finnas nässpray, astmaspray, Samarin om man får ont i magen, ADHD-medicin, Atarax. Det måste finnas saker för alla tillfällen då, så att man inte står och mår skit någonstans och inte kan göra någonting åt det. Melatonin, så man kan somna. Den är viktig. Pharmacy-påsen där. Sen har vi blåbär. Älskar blåbär. Gärna blåbär och grapefrukt. Alltså frukt. Men liksom just blåbär och grapefrukt är jävligt viktigt för min morgon. Om jag käkar frukost. Jag är ingen rutinperson, men om jag käkar frukost så vill jag gärna ha kefir och blåbär och grapefrukt. Så jävla bra. Kan inte leva utan mamma, of course. Inte pappa heller, mina syskon. Familjen helt enkelt. Celia, min creative director. Henne behöver jag verkligen ha för att må bra i det här yrket. För att vi bollar liksom allt. Vi liksom gör allt kreativt ihop. Men man liksom, allt liksom visuellt och kreativt kring mitt projekt är hon med och skapar. Vi liksom skapar det ihop. Så vi gör alla mina musikvideos ihop och hon är koreograf. Vi bollar egentligen alla kreativa beslut tillsammans. Och henne skulle jag inte klara mig utan. Alltså, min telefon skulle jag verkligen klara mig utan. Jag hatar telefonen. Jag hade gärna skitit i den. Jag hade inte klarat mig utan havet. Alltså bada i havet är det bästa jag vet. Jag simmar runt. Jag badar så ofta jag kan i havet. Så fort jag får möjlighet så badar jag i havet. Även på vintern. Ah, jag klarar mig inte utan tröja eller t-shirt över huvudet när jag ska sova. Jag lägger det så här på så. Jag gillar inte de här som sitter åt. Så då känner jag mig liksom instängd. Men om man bara lägger någonting lite så här. Då känns det som att man liksom, nu stänger butiken och nu är det dags att sova. Och så blir det mörkt. Okej, jag skulle inte klara mig utan egen tid. Det är skitviktigt för mig. Att bara få mitt eget space ibland. Så du har en sak kvar. Nej men gud! Viktigast av allt. Jag skulle inte klara mig utan musik, såklart. Jag skulle inte klara mig utan att få sjunga, herregud. Att det kommer på nummer 10, det är faktiskt pinsamt. Musik, viktigast av allt. Tack för att du lyssnade på mina 10 saker jag inte kan leva mig utan. Leva mig utan. Utan som jag inte kan leva utan. Tack. Closer.